Hej, jag heter Johanna. Jag heter Klara. Och vi är First Aid Kit. När vi växte upp så såg vi Globen från vårt sovrumsfönster. Nyss så fick vi spela där och det var helt fantastiskt. Se den bejublade konserten med fantastiska gästartister. First Aid Kit, konsertspecial från Palomino-turnén. Torsdag klockan 9 på TV4 Play och 7:an.